God jul alla rudbeckare! Och välkomna! Välkomna till Rudbecks julavslutning. Jag heter Molly. Och jag heter Elisabeth. Och vi är era julshows-hosts för idag. Ja. Det ni precis såg här på scen, det var våra fantastiska musikklasser och musikestetare som framförde den mysiga låten När det lider mot jul. Och nu när det faktiskt lider mot jul så tänkte vi framhäva myset och goset i den här högtiden. Så därför föreslår vi att ni lägger armen om er kompis. Gosar in i en filt. Värmer lite lussebullar kanske. Och kanske kokar en kopp te. För nu är det nämligen dags för en sångfågel från Spånga. Av den sorten finns det inte många. Och nästa tjej upp på scen. Och hon står på alldeles egna ben. Välkommen in Linda Meniri med låten Pray. Pray.
Varsågod, en pepparkaka till dig. Martin! Lite pepparkakor här. Och så får du en pepparkaka också. Varsågod, pepparkakor. Vad snälla är vi som delar ut pepparkakor till publiken. Oh, det här blir supermysigt. Supermysigt. Vi får skicka vidare. Har alla fått eller? Ja, absolut. Självklart. Tjenare. Sådär. Ni får skicka. Ja, det där vi såg precis på scen, det var ju världens karateuppvisning. Shit, vad bra. Och de som framförde den, det var inga mindre än Hanna, Felicia, Mohannad, Adelin och Safar. Och de här fem, de träffades för flera år sedan, via karaten faktiskt. Och sen hamnade de här på Rubik tillsammans av en slump, i olika årgångar dessutom. Och så brukar de beskriva sig själva som en liten mysig karatefamilj som karatar ut i korridorerna. Men nu till något helt annat. Nästa kille upp på scen, han är grym på att sjunga. Ja, vi behöver faktiskt inte säga mycket mer än så. Nej. De börjar direkt välkomna in Oscar Tege på scen med låten Halleluja. Välkommen. Secret chord that David played and he pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift, the bath or king composing, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you need a proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew ya. And from your lips she drew that hallelujah, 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 hallelujah. Maybe there's a God above, but all I ever learned from love was how to shoot somebody who outdrew ya. Well, it's not a cry that you hear at night, it's not somebody who's seen the light, it's a cold and it's a broken hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah.
was gone, light was gone. She left her coat off her shoes. She's a man, she's in. Says I'm cold, then hold me close. And I lie by her, counting thoughts. I hold her waist, she does not resist. And I won't be, she's not in. Now I wish at least I kissed her goodbye. Oh. Oh. Och vilken fantastisk föreställning utav vårt egna skollockband, Dekat, eller hur? Ja, och det för övrigt består utav Ernesto på gitarr och sång. Vi har Danilo på trummor, vi har Theo på gitarr. Vi har Alejandro på piano och Kruse på bas. Och låten som de spelade, den har de skrivit alldeles själva. Så en extra applåd för det. Men nu tänkte vi ta ner tempot lite och framhäva mysigt igen.
Nästa låt, det handlar om ett förtrollat New York. Och det kommer att framföras av någon som är lite på lyset. Så välkomna upp på scen, våra kära musikare. En varm applåd. It was Christmas Eve, babe, in the drunk tank. An old man said to me, won't see another one. And then he sang a song, the rare old Mountain Dew. I turned my face away and dreamed about you. Got on a lucky one, came in 18-1. I got a feeling this year's for me and you. So happy Christmas, I love you baby. I can see a better time when all our dreams come true. Pretty queen of New York City. When the band finished playing, they held out for more. Sinatra was swinging, all the drums they were singing. We kissed on a corner, then danced through the night. The boys of the NYPD choir were singing Galway Bay, and the bells were ringing out for Christmas Day. Lying there almost dead on that drip in that bed. You scumbag, you maggot, you cheap lousy faggot. Happy Christmas you are, so I pray God it's our loss. The boys of the NYPD choir were singing Galway Bay, and the bells were ringing out for Christmas Day. Could have been someone. What so could anyone? You took my dreams from me when I first found you. I kept them with me, babe. I put them with my own. Can't make it out alone. I've built my dreams around.
Ni kanske tror vår skola på julen blir tom. Men det är inte riktigt sant, för då kommer de. I labben framställs glögg, mandel och nötter, och i hela S2 tassar och trippar små fötter. B105 görs snabbt och magiskt om till en leksaksfabrik. Där inne görs mängder av klappar och ingen är den andra lik. Rådslag och möten pågår i alla rum i korridor K. Hetas blir debatten om vem som matar ledareden ska få. Jätter, kameler, små hästar, möss och renar. Busar, gnäggar, käkar och genom kafeterian genar. Från musiksalen hörs sång, spel och körer öva. Det verkar inget annat än en publik nu behöva. Försäljning sker av de mest fantastiska saker och ting. Julkorv, skinkpinnar, senar, godis, bjällror och bling. En tvist om huruvida priset är 2 eller 3 nötter löses snabbt av juryn som på Rudbeck har sina rötter. Rött, grönt, lila, blått, guld och silver i mönster. Av elektriska ljus i fantastiska former flödar alla fönster. På tomtarnas fest är vi inte bjudna, utan får komma nästa år. Av jul och tomtar syns då inte ett spår. Tills dess, god jul från oss i ledningen. Lots of snow and ice everywhere.
passa på att tacka TV- och filmkursen som har filmat allt det här. Vi vill också passa på att tacka Enoch och Daniel som sitter där uppe och fixar ljudet och ljuset som har riggat allt det här. Vi vill tacka de fantastiska musiklärarna. Och sen vill vi dessutom tacka alla ni som har skänkt era vinterjackor till Stadsmissionen. Vi har fått in 150 stycken jackor och de kommer komma till stor användning. Och så vill vi ju tacka alla er här i publiken. Ni har varit fantastiskt julmusiga idag. Bra jobbat! Så från oss alla till er alla en riktigt god jul!